Varmt välkomna! Sparpodden. Detta blir lite av en la grande finale. För det här är faktiskt mitt avslutande poddavsnitt här i Sparpodden. Och Vi får träffa ingen mindre än min efterträdare, Nordnets nya investeringscoach, Ara Mustafa. Nu kör vi igång. Jag säger Hjärtligt välkomna till Sparpodden. Lite av ett speciellt avsnitt. får Jag säga, för jag sitter nämligen här med min efterträdare Ara Mustafa. Välkommen hit! Tack så mycket, Alexander. Du, Jättekul att ha det här. Det är jättekul att vara här. Ja. Faktiskt. Det varit en sån sjukt hektisk men rolig period när jag introducerades för Nordet. Ja, det, det är så här, När vi spelar in det här, det är ju fredag den 26. Det är första veckan. <laughs> Många ansikten, massa nytt att ta in, inte minst en sång. På måndagen fick du som välkomning. Ja, det var ju lite den jag tänkte på. Ja. Eh, med sättet jag fick introduceras för den här arbetsplatsen. Och det är få förunnat att ja. få en sång om en. På första dagen. <laughs> det första som händer på morgonen. Ja. Och sen publik också. Ja. Och den blir ganska viral. Men ja. Vill man höra den så får man bara liksom ta och typ googla Spara med Ara så kommer den säkert dyka upp. Eller kolla in Nodnets Twitter och Youtube och alla sociala kanaler. Men vi vi, vi, liksom, vi gick och förövade det här på måndag morgon, så att vi var förberedda när du skulle dyka upp. Ja, Jag fick ju lite information kring min första dag. Kom klockan 10. Absolut inte 9.57, absolut inte 10.03, kom prick klockan 10. Ja. <laughs> jag hade ju mina misstankar. Jag tror absolut inte det var en sång. Framför alla. Nej. <laughs> jag trodde det var ja, men tio prick för att det är bank, det är noga. Ja. Det är liksom, man ska vara i tid. så att Jag skötte min del, och sen så resten finns på video. Ja. Nej, men du, du gjorde det jättebra. Du stämde in och började smådansa lite. Så att det var alldeles utmärkt. <laughs> uh, jag var på sen. Det ska ju sägas då att Jag har ju noll taktkänsla, men jag lyckades få in det. någorlunda i alla fall. Ja, men det gjorde du bra. Det gjorde du bra. Ja, men tack. så mycket. Men i vilket fall? Eh, Sång Sido, Nu är du investeringscoach på Nordnet. Hur känns det? Liksom? Har du smakat på de orden? Ja. alltså Det är nästan så att man inte begriper hur, hur jag hamnade här. Liksom. Men man har... Det har börjat sjunka in, ska jag säga. Ja. Eh, och man har ju planer, och jättekul att massa följare har hört av sig om saker de vill att man ska ta upp. Ja. och Då börjar det kännas på riktigt. Folk vill veta mer om detta. Det här är min grej, jag är pedagogisk. Det här blir en video. Och när det blir konkret, det är då jag börjar känna att nu är jag investeringscoach på riktigt. Ja. Det ska bli jättekul att följa dig. Det var, även för mig blev det ju verkligen riktigt, eller på riktigt den här veckan. Vi meddelade ju här i podden för säkert en 3-4 månader sedan att jag skulle lämna över. Och sen har vi tagit tiden på att hitta den absolut bästa efterträdaren. Och nu sitter vi här. Det ska, det ska bli så kul att få heja på ifrån sidlinjen och få följa dig utvecklas. Här. Och dela eh, sporttips, investeringstips, eh, podda, blogga, youtuba. Passa till att sprida det goda sparordet vidare. Ja, men det ska jag absolut göra. Jag, jag kommer inte ta ditt eftermäle och förstöra det fortast möjligt. <laughs> Tack så mycket! Jag, jag kommer få det, jag ja. lovar. Um, för det, du har ändå varit här i åtta år. Ja, det är ett tag. Som, eh, Och du har gjort detta jobb eh, jäkligt bra. Så att det gäller, jag känner redan att förväntningarna är där uppe och att det gäller att hålla den nivån hela vägen ut. För eh, det här är riktigt kul och viktigt jobb. Ja. Nej, men du kommer göra det hur bra som helst. Eh, Tack så mycket. Gör din grej, så kommer det bli jättebra. Jag tror att eh, man överskattar min förmåga. Det, det, det är så mycket lovord. Hela tiden, men... Jag har ju bara poddat. Jag har haft, jag har haft massa gäster. Så att jag har haft fördelen av att ha liksom fantastiska gäster som gör innehållet. Sen har jag varit någorlunda duktig på att ställa någon fråga kanske. Men... Och sen är du väldigt ödmjuk som person. Ja, kanske, kanske det. Men vi eh, kommer säkert tillbaka på mig lite. Men jag är ju så här, jag vill ju att lyssnarna ska få en bild av Ara. Eh, vem är Ara? Vem är jag? Finns det någon liksom... Generisk förklaring. Hisspitchen his för his på 15 sekunder. Jag heter Aram Mustafa, är en stockholmsfödd stockholmare som alltid bara bott här, pluggat ja. här, jobbat här. Men framförallt så känner nog de flesta igen mig från EFN där jag varit programledare i fem år. Och eftersom jag bara är 27 år och här kan man ju liksom, ja, räkna... do the math <laughs> Jag började när jag var 21 och skulle bli 22. Ja. Så att det är en stor del av min uppväxt jag har spenderat ja. som programledare på EFN. Så att det är en stor del av mitt liv jag lämnar och går vidare till nästa steg. Ja. Spännande. Eh, vem är liksom, Ara då som investerare? Hur, hur kom du i kontakt med börsen? första gången Har du något minne liksom, första gången aktier dök <laughs> upp? Jag är också känd för att jag har en pappa som är lite rolig att referera till. Och Det var han som introducerade mig till börsen. Okay. Det var liksom, han hade ett konto på Nordnet och sen så fick jag liksom höra vilka aktier han hade och kunde följa det på text-tv. Det var liksom 200 någonting då var det liksom ekonomidelen och så kunde man följa. Ah. Så han hade ett Nordnet-konto ja. men kollade ändå text-tv? Det för att följa det till stor del, japp. Ja. japp. <laughs> eh, och det gjorde jag också. Liksom. Ja. Jag lärde mig att det var, var som liksom internet när man inte hade egen, sin egen dator. Liksom. Ja. Så att, absolut, det, det var så det började. Sen så... Har du några minne? Liksom, hur gammal var du då? Är det... Jag var nog 7–8, ja, okay. någonstans ja. där. Och jag kommer ihåg att axeln var typ menar, de här klassiska Ericsson, Telia, Volvo. Ja. Och så fick jag lära mig... Var, det stod så här... A, B... Vad är Han bara, Nej, men jag har B. Jag har alltid B-aktien. Ja. Då fick jag hålla koll på det. Det var skitkul. Men eh, sen så vet du tusen hur det där gick. För Han tappade intresset helt, pappa, okay. för aktier. Ja. Så det var en paus, lång paus, mm. tills jag blev typ 16. Då intresset kom tillbaka när jag var på gymnasiet. Och, och sen, fick, där fick du börja lite själv då, så jag? Eh, ja, eh, jag fick ju av mina föräldrar inte använda aktier. De sa att det är liksom för en sån som dig, gör du, du kan inte. Det är, det är gazzino. Rör inte. <laughs> <laughs> rör inte. Nej, så att det var inte så att de hade världens förtroende för mig Nej. från start. Så när jag blev... Dagen jag blev 18 öppnade jag ett konto på eh, en bank och sen Nordnet direkt, den här budgetversionen av Nordnet. Och så började jag handla. Ja. Och var det lite den här då att ah, men jag ska mig bevisa att jag det här ska jag visst hålla på med Ja, lite så. Och så gick ju det käpprat åt skogen. <laughs> verkligen. Det ska man vara ärlig med. Det var liksom första gången... Fann, nyemission! Är det här bra? <laughs> så får man lära sig om vad nyemission är. Och det var inte bra. Nej. i Det här fallet. Det var Nej. jättedåligt, till och med. Men på något sätt lyckades jag överleva ganska länge på de här de läropengarna innan jag kom in med större pengar och hade hunnit bli bra. Ja. och Det är fortfarande mitt tips till de flesta. Man lär sig jättemycket, men snälla, lär dig inte med så här 100 000. Det Nej. räcker med så här 5 000, så, så har du en marginal. Så det kan man ju tänka sig är typ en utbildningskostnad. Ja. Nej, men jag håller med. Att verkligen testa att köpa riktiga aktier. Eh, riktiga fonder, testa att investera på riktigt. Man kan ju investera för bara nån hundralapp eller två. Ja, men det finns en anledning varför man ska göra riktiga pengar och inte hålla på med bara liksom test och följa kurser. För att är, investera är så mycket mer än bara siffror och pengar som rör sig det är väldigt mycket en själv och en egen liksom, känslor kring det eh, och hur känslor och registret spelar ut sig när det går bra, mindre bra och allt däremellan. Och där är jätteviktigt att man TROR man är en robot när man i, ja. kollar i framtiden. Jag, jag får, säg att jag får 12 avkastning och gör det här i 25 år och inte rör kontot. Så, liksom så här, livet gör att det är helt omöjligt ja. att vara en sån robot som alltid liksom presterar jämt och inte rör kontot. Ja. Bara kolla i år. 2020, kraftiga börsfall, eh, oroligheter. Vad händer med din investeringsportfölj då? Hur påverkas du alltså, av det här? 2020 var nog det bästa investeringsåret jag haft. Ja. För att jag var rätt likvid och ganska mycket i defensiva positioner inför ja. året. Inför det här året? 2020. Nej, 20, 2020. Okay, 2020. Ja. Men när Corona kom så chansade jag mycket på Food delivery som fick världens uppsving efter ett tag. För det gick ju ner först. Ja. Så Delivery Hero till exempel, var en sån här aktie som tappade jättemycket i början. Okay. Och SEN tog den en fart. För sen började folk fatta att det här kommer eh, vara ganska användbart när det karantän och pandemi. Och så Så att det var, jag hade lite tur där, faktiskt. skulle jag säga. Ja. Och, och, men, men det är ju 2020, och det blev ett bra år. Hur har du påverkats nu 2022, när börserna faller och det blir liksom oroligheter igen? Det är lite mer liksom bred orolighet? lågkonjunktur Ja. Och så där. Jag tror faktiskt inte jag har gjort något speciellt faktiskt okay. i år. utan Jag bara fortsätter spara. vidare. Um, jag tror också, jag är väldigt annorlunda från de flesta när det kommer till investeringar. Jag investerar väldigt mycket i utlandet, ja. och där kan det påverkas mer eller mindre. Ja, det är Portugal, sant. till ja. exempel, där jag investerat ja. i, de är på plus. Det, ja. indexet, det indexet är på plus, i alla fall i ja. stunden jag pratar nu. Ja. Det är inte fallande börser där. Ja, okej. Okay. Hur har du då snubblat över det här? Vi har ju små och fina bolag i Sverige. Varför, <laughs> ja, varför, varför åka hela vägen till Portugal? <laughs> den ärliga versionen ja, den Det jag. är att på EFN hade vi en väldigt tuff värdepapperspolicy som heter... När vi pratar om en aktie, ja. eller vet att vi ska prata om en aktie då får vi inte handla den ett visst antal dagar efter vi pratat om den och inte inför heller. och så. Och det gjorde att det kunde vara väldigt opraktiskt att ha en aktie som är svensk, för den kan ju nämnas när som helst. Oh, just det. Och och, det räcker att en gäst nämner det? Ja, eller eventuellt fundera på att lämna. Mm. Vet vi att gästen funderar på att nämna en aktie? Oh. Ja, men don't risk it. Okej, okay, men då struntar jag i det här. Då kollar jag aktier som ingen pratar om. Och Det var utlandet. Och när jag började testa det så upptäckte jag att det fanns ju såna otroliga möjligheter att hitta kvalitetsbolag, men till en lägre värdering. Och Det var inte så här världens mest spännande bolag, eller superbilliga. Men det var bara billigare och kunde ha kvalitet som var ja men, 10 av 10. Ja. Ah, det ser man. Intressant, är så här, att Ditt karriärsval tvingade dig till att bli en viss typ av investerare. Ja, så är det. det är ju... men, men då skulle jag ju vilja ge dig en utmaning. att. Eh... Våga kolla lite mer på svenska börsen framöver. Ja, men det gör jag också. För nu, för nu är du bankanställd. Det kommer med vissa begränsningar. <laughs> att man, får inte handla liksom, man får inte handla med månadsregel, så du får inte hålla på trada för mycket. Men Annars så finns det inga begränsningar i vilka man får äga. Jag kör i princip nästan bara svenska bolag. För att, men jag gillar det ändå. Jag, nu vet ju alla att jag gillar investmentbolag också. Så att, och de, har vi, och de är lite unika i Sverige. och så där, så att jag, Det finns så många guldkorn i Sverige. Ja, här, vet, du har ju koll på dem. Men... Kan jag, ju bara, liksom, bara typ, jag älskar din Ja. Och jag har svenska investmentbolag. Ja, okay. Men ja. det finns ju också de i utlandet som är kanon. Men finns det, det här, nu blottar jag min okunskap, då, för jag har inte kollat så många investmentbolag utanför. Men alltså, Är det lika vanligt utomlands? Nej. Det är det inte. det känns ju som att det, det är är en väldigt svensk det. grej. Nej, det I är Portugal inte. kan det inte finnas många investmentbolag. Nej. Nej. Och dessutom så är det någon gränsdragning för vad som är ett konglomerat ja. och vad som är ett investmentbolag. Men i min värld ja. så finns det en substans. Och Ibland finns det ett substansrabatt, ja. Och ibland så finns det underliggande bolag som är kanon. Ja. Ett exempel Grupp Lambert. De ja, äger en stor det. stek i Adidas till exempel och andra kvalitetsbolag. Men det är inga konstigheter ja. liksom, att uh, kika på det. Det är inte så att man köper någonting jättesunkigt i, något banan, i en bananrepublik som har noll möjligheter att ja. förverkliga sin potential. Utan Det finns kvalitet där ute. Men man måste leta och verkligen vara trygg med att kunna göra bolagsanalyser. Verkligen, det ska sitta i ryggmärgen innan man går utomlands, tycker jag. Ja. Men, men jag måste också fråga, hur håller man sig uppdaterad på samma sätt? Är det, en, alltså det blir ju längre ifrån ja. nyhetsbevakningen, vad händer i allmänhet? Sådär. Här, I Sverige är man ju så nära näringslivet och centrum och liksom vad som händer snappar man ju upp. Är det en för eller nackdel att det är längre bort? Nej, Det är alltid en nackdel. Ja. Alltid en nackdel. Ja. Det är jag väldigt tydlig med. Och där gäller det att... Det finns ju lite olika sätt. Är det ett teknikbolag till exempel. Säg Apple. Ja. Det ligger ju inte här i Sverige. Men alltså huvudkontoren och allt det där. Precis. Men vi har ju fortfarande deras produkter och kan följa hur deras teknik funkar. Ja. Samma sak kan du göra med en sydkoreansk tillverkare som säger Samsung. Ja. Där kan du fortfarande följa det. Så teknik, den kan lappa över gränser. Ja. När det kommer till andra typer. Ett investmentbolag, om vi kikar på det. Där handlar det väl kanske mer om att vara långsiktig. Ha har gjort sin due diligence minst en gång. skulle jag säga. Ja. Att de aktier jag har haft i Portugal, till exempel, där har jag varit. Jag har testat. Du, alltså, alla gånger så har du varit på bolaget liksom, eller liksom i närheten av bolaget och bolagets produkter? Ja, ja. alltid. Det, här är bolaget... det är dedikerat. Ett nudelbolag jag investerar som är i Indonesien. Ja. De är i och för sig spegelnoterade på Frankfurtbörsen. Ja. Uh, Indofoods heter de. Och, uh, där så har jag testat deras nudlar. har för övrigt kollat mycket Youtube, vloggare som testat det. Ja. Uh, liksom kollat siffrorna, kollat med kontakter runt om i världen. Fått med en väldigt tydlig bild ah, okay. av vart bolaget rör sig. Ja. Och därefter har jag gjort en investering. Ja. Men det här är ju bara för att du gillar att resa. Det är ju... Jag älskar att resa. Ja. älskar att resa! Det är det enda, enda sättet jag vet hur jag kan spendera pengarna jag ja. nej, men, det, nej, men Det är ju ingen dum idé. Alltså, Kombinera det. Det finns ju alltid en risk när man är så nära produkten att man också blir lite färgad av ja. ens egen liksom, subjektiva bild. Och att man kanske missar så här, vad är den bredare massans uppfattning. Men med det sagt, I'm all for it. Uh, det är ju det är liksom perks av att äga utländska bolag, att man har en anledning att resa till ja. för att faktiskt här, kalla det för due diligence. <laughs> Exakt så. så jag jag, hemma. jag ja. käkade lite nudlar och sa att det här är due diligence. även om jag, så här, När jag beställde 100 paket av de här Det här är nudelsorten, då kände jag att ah, alltså, due diligence det är tre paket max. Ja. <laughs> Rest, de övriga 97 det är bara för min egen skull. Ja. Ja. Ah, snyggt ändå. Ja. ja, Men resa mycket, då. Jag måste ju ändå fråga... Så här, är, du, är du en sparsam person, eller är du en slösaktig person? Eller är du någonstans mitt emellan? Alltså Jag är nog sparsammare än genomsnittet med en god marginal. Um, jag är inte Günther Mårder. Men, jag, men försöker jag hörde inte. men. Ja, jag, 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 liksom, jag vet ju om vilka som har varit programledare tidigare för Sparpodden. Ja. Och det är bland annat Günther ja. och han kan inte jag leva som, Nej. för att han lever ett helt liv som är... Ah, det var någon han berättade om hur han bokar hotell och hur han väntar till typ sista dagen och kollar med hotellen. Liksom. Ja. Ni har ändå rum som är över, så ni kan väl ge det till ett bättre pris. Ja. Så där skulle jag aldrig kunna göra. Nej, jag, jag, jag minns ju tidigare avsnitt när han pratade om att han åker upp till Leksand för att köpa liksom, billiga knäckebröd och rotfrukter äh, för, <laughs> för äh, under kronor i kilopris. där, fyllde hela Volvon. Han uh, är på ena att En annan uh, programledare Jocke Jocke ja uh, han levde ju för att spendera, i princip, så att, ja. eh, det, det går att göra sin take på det. Nej, jag är rätt, men du är ändå sparsam? Jag är rätt sparsam. faktiskt. Ja. Eh, det, det går snabbt att spara en stor del av lönen. Bra sparkvot brukar jag ha. Ja, ja, ja men det, det är ändå bra. Alltså, så här, jag är personligen också ganska sparsam. Eh, men, men sen kan jag unna mig att vara liksom, lite givmild mot mig själv och andra på vissa, liksom, när det är begränsat storlek i utgifter. Men spara, det, här, det ska ju alltid bli av. Det är ju A och O. Att det är liksom, varje månad det ska vara en liten del av lönen. Åtminstone. Och sen Vissa månader gärna en stor del. av Det lämnar ut sig rätt fint över tid. Ja. Ja, men det, jag tycker alltid att det här med att vara sparsam, det, det ger en flexibilitet. Ja. För När jag inte är sparsam, då känns det som lyx. Ja. Och Om jag spenderar en hel del, då, ja, men då, då känns det inte som lyx. Och det här, för att sluta cirkeln lärde jag mig av Günther när jag gick på, på universitetet första året och han hade en föreläsning. Och Det var någonting som verkligen gick in. Så här, har du lyx varje dag, då är det inte lyx längre. Då är det vardag. Du måste vara väldigt väldigt ja. selektiv när du använder lyx. För då kommer det kännas väldigt lyxigt när du gör det. Ja. Så Bra eh, medskick. Ja. Uh, ja, men, väldigt intressant. Vad... Så där, försöker du uppmana kompisar? Liksom när, närheten till att spara, och investera? Yep. Hur, hur upplever man dig? då? Upplever man dig som liksom lite återhållsam? Eller, Nej. Vad säger? Nej, mina kompisar är nog... Att jag, jag är jäkligt tydlig med att man ska spara. Yep. Alltså jag är på varenda människa. Det finns ingen kompis jag har nu som jag kan komma på, som inte... Jag tror, jag tror faktiskt exakt alla mina vänner ja. sparar i e aktier numera. Ja. Och, eller fonder. Oavsett intresse. Ja. Oavsett intresse, För det har jag bankat in. Ja, men det är bra. Inklusive min egen familj. Ja, men Pappa var ju ändå intresserad innan, men har, du liksom, har det blivit ännu mer nu? Ja, det har det väl. Absolut. Följde han dig, följde han dig på EFN? Kom lyssna på sport. Nej, absolut inte. Nej. De, de struntar, Jag vet inte om de vet att jag... Alltså, jag vet att pappa har ett hum om att jag har flyttat till ja. Alltså Jag vet, om du frågar min mamma om hon vet vart jag har flyttat. Nej. Eller, nej. Det fanns en period när jag jobbade på Nordic Asia samtidigt som jag jobbade på EFN. Så jag jobbade där ett halvår för något år sedan. Ja, borde börja jobba där och sluta jobba där, och så hann det gå några månader innan mina föräldrar hade någon aning om att jag överhuvudtaget gjort nåt sånt. Ja. Jag har jobbat på ett svenskt-kinesiskt svensk -kinesiskt bolag. – När då? Ja, men, jag kommer inte ihåg. nej, jag hade Ingen aning. Nej. Ingen aning! Så de, de bryr sig inte så mycket om vad jag gör på dagarna. Bara att jag får en lön jag tycker det de är viktigt. och De önskar också att jag ska bli en läkare, vilket jag aldrig kommer att bli jag tänkte komma in på det, där. jag vet att Du brukar skoja om det där, att pappa önskar att du ska bli läkare. Roligt. Är, är den dörren helt stängd nu? Alltså, den är ju döstängd. Ja. Det, det går jättebra att inte vara läkare, och jag vill inte bli läkare. Nej. Men det, det är ett skämt om att de vill att jag ska bli läkare. Men det är på riktigt också. Ja. Jag har händer jättesmå händer. Ska jag säga. Jättesmå händer jämfört med resten av kroppsstorleken. Och det säger min mamma är jättesynd. Tänk om jag hade blivit en kirurg. De där små händerna hade varit perfekta kirurgihänder. <laughs> perfekta! Varför inte? Du ska inte stänga dörren helt. Man vet aldrig vad livet tar en. Nej, pappa, när jag, när jag första gången jag sa till honom att jag skulle plugga ekonomi, då tänkte jag att han skulle bli besviken. Men då, då sa han så här, inga problem, här. Du går studerar ekonomi. Jobbar inom ekonomi. Sen ekonomin går dåligt, du blir arbetslös. Du kommer tillbaka och säger jag vill bli läkare. Det går bra. Ja. Han såg redan liksom fördelen lite längre bort. Ja, ja. Det var ju första gången det var så här med pandemin. Ja. Då sa han Ara, du kan redan nu till höst kan ja. fixa eh, läkarlinjen. Ja. Det är perfekt. Ja, vi får väl se. Jag hoppas att du fortsätter att göra dina föräldrar besvikna. Då, att du blir kvar i ja. för det vill vi gärna se dig. Och uh, det ska bli lite extra kul för mig att få liksom, heja på så här vid sidlinjen. Vad ja, kul. Cool. Ja. Uh, det här är ju liksom typ avsnitt 470-ish. Liksom 300 poddar har det blivit. Uh, more, alltså nästan exakt. Det är strax under 300 poddar sen, uh, sen jag var med och tog över. Det, det är väldigt lång tid. Ja, det är det. Det är det är Lite mer än fem år. för Vi släpper ju en varje onsdag. Eh, och, ja, men det, det jag har uppskattat med det här det är att det har varit otroligt många gäster. Jag tänker att det är det man som lyssnar också har gillat. Att man får lite ny inblick, eh, och Det kan vara allt ifrån fondvärd till aktievärd, till, eh, biotekbolag till stora investmentbolag, till eh, någonting litet obskyrt. De privat investerare, professionella investerare, och allting däremellan. Så att, eh, det ska bli kul att följa och se vad det, vad det tar för tappning framöver. Ja, jag, jag kan ju liksom skicka med en hälsning. att Är man orolig för att jag ska vända upp och ner på hela Sparpodden så behöver man inte det. Visst så kommer vi tweaka här och där. Men det, hoppas jag. Ja. det är fortfarande Sparpodden. Och nej, jag kommer inte varje vecka köra något indonesiskt obskyrt bolag. <laughs> utan Det kommer för det mesta vara Sverige, men också Norden och därefter en liten klick utomlands också. Ja. Nej, men det, det tycker jag. Sen så, det får det gärna ta sin tappning och göra sig lite ny form. Det har du gjort genom åren. Det har varit lite olika hela tiden. Men det är inte bara podd du ska göra. här på Nordnet, utan Det kommer ju även bli videos, yep. Youtube, Tiktok, Instagram och allt däremellan. Ja, jag gillar ju att köra pedagogiska videor ja. i ett kort format. Ja. Och ja, men det, det brukar jag bli hånad för. Ara, du gör bara videor på två minuter och sen är du liksom klar. Ja, alltså det är mycket svårare att göra en video på två minuter än tio minuter. Tro det eller ej, för det är svårt att förklara någonting ja. komplicerat på en kort tid. Ja. Men det är det jag älskar. Det är jättekul att förklara hävstång. Hur hävstång funkar konkret. Ja. Exakt hur det funkar. Och du har två minuter på, på dig. Det är en utmaning. Jag, kan, jag håller med dig. Alltså, det är ju verkligen en utmaning. Eh, tio minuter, då kan man babbla på. Rätt mycket. Men på två minuter då får man liksom vara lite konkret. för en gångs skull. Men, men vad är det, okay, Utbildning brinner du för. Är det, vad vill du gärna mer? Liksom, om du får själv drömma lite, vad, vad, vad hoppas du skulle kunna få hända framöver? Nej, men förutom att så här utbilda och så inspirera ja. till att eh, fundera på saker och ting som man kanske inte vågat. Alltså, så här, Det är klart att man kan köpa Volvo, Telia och de här vanliga klassiska svenska aktierna. Men då har man också missat mängder av andra möjligheter som man liksom kan överväga. Jag säger inte – köp nåt småbolag här i Sverige. eller så, utan Man kan hålla i Volvo, Telia och de andra. Men för det i alla fall. Ja. Ställ dem mot varandra. och Då kan det vara svårt att veta vad ska man ska ställa mot sina egna aktier. och Där så hoppas jag att jag kan inspirera till att här har vi ett bolag som är superspännande i den här sektorn. Den kan man kika på, kika Eller den här fonden, eller den här sparformen. Så här kan du krydda din portfölj, så här kan du skydda din portfölj så att folk kan anpassa sin portfölj utefter sina egna behov. Det där tror jag är jättebra. Jätteviktigt att man gör sparandet liksom anpassningsbart för varje enskild individ. För sparande och investeringar betyder som är olika för alla. För, för en sån som mig så är investmentbolag är liksom det som lockar jättemycket för någon annan är en koncentrerad småbolagsportfölj, en tredje stora liksom indexnära svenska bolag och, och någon vill bara köra fonder. Det finns inget rätt eller fel. utan Det som är rätt är att sparandet blir av och att investeringarna blir av på lång sikt. Ja, här kan jag ju bara stoppa in en sån här, mina vänner som är ointresserade då, av börsen de har en bättre avkastning än mina vänner som är intresserade av börsen. För de som är ointresserade de har jag hjälpt med liksom ett passivt sparande. Yeah. Och så orkar de inte ens kolla på det. Här. De som är aktiva och försöker tajma och liksom ändra och vrida och vända... Det är väldigt svårt att ja. tajma börsen. och Oftast så lönar det sig inte. Kanon om det lönar sig, men det är inte alltid så enkelt. Nej. och Då har jag så här funderat. Ja, det är faktiskt någonting jag... Jag börsen att man behöver inte vara superintresserad för att tjäna pengar. Tvärtom kan det nästan vara en fördel. Ja. Och, och ha lite distans till det. Inte logga in varje dag. Alltså, jag har ju en familjevän som har köpte Nokia-aktier alltså typ efter it-kraschen. Han, liksom all... alltså, han har inte pillat i det, han har bara fått utdelning år ut år in. Nokia har inte varit världens bästa aktie. Men jag skulle tippa på att de här utdelningarna har återbetalat aktieköpet. många gånger om nu. Ja. Det är magiskt när den här långsiktigheten och ränta-på-ränta-effekten verkligen börjar ge sin form. Problemet tror jag många har det är att man inte har tålamodet att vänta. För det Ränta-på-ränta liksom, ränta hör man pratar så mycket och det visualiseras och det diskuteras. Men att få uppleva det... det det tar ju minst en fem år. Efter 10–15 år, det är då det börjar liksom synas på kontot. Ja, och det är faktiskt en sån här grej som jag. man måste skicka med unga. Att Det är liksom inte under din ungdom, eller din tidiga vuxenålder du kommer få uppleva den faktiska styrkan i ränta-på-ränta-effekten. Det är tyvärr när du börjar närma dig liksom så här 50. Då gör det jätteskillnad. Ja. Då är det gigantiska skillnader, för då har du samlat ett större, större kapital. Men börja när du är ung och liksom tro på det, så, så är du där. Det är mycket roligare att ha mycket pengar när man är 50 än att ha mindre pengar när man är 50. Så börja redan nu. Ja, ja. Jättebra. jättebra. Finns det, du har ändå liksom också träffat många gäster och, och, och varit i den här ett tag. Finns det någon... Uh... Någon insikt eller liksom lärdom eller någon så här, någonting du har snubblat över som du tycker fan, det här var inte alls inte bra? Eller det här var stjälpt med mer än hjälpt med. Det var ju typ det jag var ute efter Ja, det finns alltså, det. Har, har du snubblat över dåliga tips? Ja, jag kan undvika? det har jag faktiskt. På universitet så vet jag att vi... Väldigt mycket handlar om att man skulle kunna räkna hem ett aktiecase i detalj, ja. In i liksom per krona. Liksom och då skulle man få fram att värdet var say, 142 kronor per aktie. Allting under det var att den var undervärderad och allting över det var att den var övervärderad. Så tycker jag är helt omöjligt i praktiken. Ja. Det finns ingen... Så de här Riktkurserna bankerna sätter och så vidare på en aktie, ta det verkligen med en jättenypa salt. Det är verkligen inte så enkelt. Och När jag inte kunde räkna på ett aktiecase i detalj då gav jag upp. Liksom. men Då går det inte att investera i det här. Det går liksom inte att köpa. Men det var en fel analys av mig då. Ja. För jag hamnade i väldigt mycket så här... Typ, big Max gick att räkna på. Men det var väldigt svårt att räkna på, säg... Eh, något bolag som Xvivo Perfusion som är ett bolag som ska växa och inte har så mycket lönsamhet. Och Det är ganska svårt att veta hur, hur stort kommer det här bli. bli. Var inte för fixerat på siffror. Nej. Bra att man måste räkna, så du vet att det är rimligt. Men du behöver inte få fram decimaltal och utgå från att det är någon exakt vetenskap. Det är typ, väl den första grejen. Och Den andra grejen det är att ekonomi är inte någon naturvetenskap. Nej. Alltså, på universitetet fick vi höra att det här med nollränta var praktiskt taget omöjligt. Och minusränta, då skulle ju folk bara ta ut pengarna från bankkontot och ha pengarna hemma. Ingen skulle betala för ett bankkonto Och inte få ränta. Men så blev det ju inte. Nej. För det Praktiken skiljer sig från teorin. Och Det är inte Någon naturvetenskap alls. Vi hade jättelåg inflation och jättelåga räntor. Det går inte! Så, så ska det inte funka. Låg inflation det är ofta när man har hög ränta. Och sen När man sänker räntan Då ska inflationen rusa. Men exakt så blev det inte. under massa år. massa Nej, att det inte är en exakt vetenskap det är definitivt en av de tror jag, starkaste lärdomarna för mig. med. Att uh, uh, Det som händer i verkligheten är svårt att uh, liksom projicera eller liksom på förhand förstå, men i efterhand försöker vi förklara det. med diverse modeller och så vidare men mycket slump, mycket bara galenskaper som händer. och sedan anpassar vi oss därefter. Alltså Worst-case scenario är de som jag känner som har haft något case. Fullt rimligt, fullt logiskt. De har verkligen gått med hävstångsprodukter och med tiden så inser de att alltså jag kommer att få rätt en dag, men tills dess har jag förlorat mina pengar. För att Marknaden kan ju vara otydligare än vad jag hinner betala mina premier för. mina produkter. Ja. Så att... Ja, alltså. Var beredd på att det här är inte en perfekt marknad där allting funkar precis som det ska vara enligt textboken. Nej. Nej, helt, helt klart. B vad säger du till dem? För jag gissar att det är många ändå som så här, frågar dig... – vill ha Snabba klipp. Oh, nu börsen har börsen gått ner. Ja. Vart kan jag hitta nästa dubblare eller tripplare? Liksom, vad säger man till en sån? Eh, gör det inte, Nej. för du kommer inte hitta den Du kommer hamna på någon avskyr aktie oftast som eh, ja, möjligen kan flerdubblas men med högsta sannolikhet kommer gå åt andra hållet ja. istället. Den attityden jag vill liksom dubbla mina pengar, trippla mina pengar om tre veckor för jag ska köpa någonting kul då. Den är katastrofal för avkastningen ja. för du hamnar fel. Så då skulle jag säga, gör det inte. Jag har inga tips i så fall. Nej. Har du däremot, säger du så här till mig att ja, jag vill dubbla mina pengar och jag har 15 år på mig. Ja, men det är klart. Det är ja. lugnt. Ja. Då finns det liksom grejer att hitta. det ska, det ska, du, du ska, du ska det är En indexfond ska ju göra det. Ja, jag liksom. exakt så. Ja. Det ska ju bli bra mycket mer än yes. och då kan ju, Du gillar ju investmentbolag. Ja. Jag tror ju stenhårt på dem också. Ja. Så att Det är ett alternativ till indexfonder också. Men det är snarare där jag skulle rekommendera en nybörjare än någon som vill ha klipp och tipsa om något ja. mindre mikrobolag. Liksom. Ja. ja, men Det är väl sunt. Alla gillar ju investmentbolag. Det vore kul att träffa någon som inte gillar någon gång faktiskt. Bara för att få lite spänst i diskussionen. Vi får se om jag hittar någon sån. Yes. Någon som inte gillar investmentbolag. Det avsnittet, det skulle jag lyssna på. Och för, så här, det är klart, man har ju hört många som kan tycka att de är väldigt dyra. Eller de har ju varit liksom premievärderade investmentbolag. Så att det kan jag ändå köpa. Där har det varit dumt att köpa dem. De är inte i sig liksom fantastiska eller magiska. Utan till ett vettigt pris så är det duktiga investerare. Men inte till en överdriven premie. Nej, precis. Och Det skulle jag väl också säga att det skiljer sig väldigt mycket från investeringsbolag till ja. Och Därför tycker jag det är nästan så här... Amen, när folk har sagt att de är bara är så dyra, så titta inte på dem. Jo, men det finns skillnader. Du ska ja. inte investera i alla eller inga, utan välj dem. Ja. Och då finns det ju några klassiska som handlas oftast till en rabatt. Ja. Och är väldigt billiga, alltså om man jämför ja. med en indexfond. Det finns ju gratis indexfonder. billigare bilden så blir det inte. Men Det är, ju, det är väldigt nära gratis. Det är, ja. långt ifrån, det är en aktiv förvaltning på många sätt. Men kostnaden i relation till substansvärde den kan ju vara nere på 0,1, 0,2, 0,3 ja, Jag tror Marcus Markus Fridell, eh, en gäst vi ja. haft skrev en bok om investmentbolag. Den fram... ligger någonstans här bak. i ja, exakt. Ja. Han kom fram till att jag tror det var Latour som hade den lägsta av dem. och den var ju alltså, I princip kan man försumma den. Ja, 0,08. Ja, det, det, det är verkligen... Äh... Ja, men de är duktiga. Det, nu blev det massa investmentbolagsprat ändå. Jag kan, inte ja. låta, jag kan inte låta bli. Jag bjuder på den. Det är den sista. Ja <laughs> exakt. Uh, nej, men det, uh, ja, det ska bli väldigt spännande att se liksom, vilken tappning det här tar framöver. Uh, och och heja på. Det, är, det här blir ju min sista podd. Sen kommer ju du ta över från nästa vecka. Kan man förvänta sig en ny podd på onsdag? Vad Ja. Svaret är ja. Härligt. Det kommer på onsdag. Det kommer komma tidigt på morgonen. Bra. Och Jag kommer se till att det blir ett kanonavsnitt. och Därefter så ska det vara samma nivå som Sparpodden har varit. Så att ni... Jag tror faktiskt också att om man förväntar sig att jag ska vända upp och ner på detta och det kommer vara helt annorlunda och allting kommer vara annorlunda så kommer det inte att vara... Alla kommer känna igen sig, även om det kommer vara säkert nya grejer här och där. Och jag tror snarare att jag kommer göra som du har gjort genom åren. Att man kommer på något nytt på vägen och sen ändrar snarare än att man gör allting på en gång och sen inga förändringar. Ja, men det, är nog, det är väldigt sunt. Lean into it, Lean into it, ja. så får det bli vad det blir. Ja, det ska bli jättekul att följa. Uh, och från mitt perspektiv... Uh, you have my blessing. Uh, <laughs> det, det är, jag kommer att vara en trogen lyssnare och uh, följa det här framöver. Och det vill jag kanske sticka in. Du har ju varit den absolut bästa föregångaren man kan önska sig som uh, har varit vid min sida, introducerat mig för alla, och gett mig mängder av street smart tips för att vara en investeringscoach på Nordnet. Ja, kommer, Det här kommer bli hur bra som helst. Jag ser mycket fram emot det. Men, men jag, så här, jag vill ju bara tacka till, till Nordnet som har gett den här möjligheten. och liksom, Alla gäster och lyssnare och sånt där. Ja, och nu, känner jag att det, nu vill jag ta lite i taktpinnen och fråga hur känns det för dig. då? Nej, men för mig känns det jättebra. Jag är redo att gå vidare i livet. Det har varit jättekul att jobba på Nordnet här i åtta år och få liksom utveckla den här rollen. Det fanns liksom inte liksom någon investeringscoach. Tidigare och så snubblade vi in lite på det här. Otroligt tacksam för Nordnet att man har gett mig den här möjligheten. Jag var lite samma sätt som för dig och EFN. Jag var 22 när jag klev in på den här firman. Och, har säkert vuxit rätt mycket genom åren, och formats och förändrats. Och förhoppningsvis mognat någorlunda. Sen är det en, en evig process. Men ja, alltså, det, det bara känns så jädra spännande med lite nytt. Det har varit otroligt kul. Det är ju ett sånt här orimligt privilegie att få träffa så många människor. Jag har ju fått en, en enorm utbildning genom att bara få möta människor från så olika liksom, perspektiv. För Förvisso har liksom, nischen ekonomi har ju varit en gemensam eh, liksom, tema. Men det finns så många olika tappningar. som Man kan antingen vara som investerare eller hur man approcherar börsinvesteringar, sparande. Eh, jag har haft möjlighet att få träffa riktigt hardcore, nischade, duktiga investerare till sparare som bara gillar liksom, sparande och, och tänker inte så mycket på aktier. Och allt däremellan. Uh, saw, vilken, uh, vilken möjlighet! Uh, och Det kommer jag nog vara evigt tacksam för. Och för och jag har träffat många människor som kommer att vara vänner för lång tid framöver så Det är kul det känns nästan som att du blev lite känslosam. På slutet. Ja, men det är väl klart. Det blir lite av ett, uh, <här> Nå något form av skifte i, i livet. <här> det var Martin som drog det väldigt torra skämtet att det är slut på en ny era och en ny Ara börjar. Just det, just det. Uh, på något sätt. Slutet uh. på en visera mig för min del. Det blir ett nytt kapitel i livet. men det är kul. Jag försvinner ju lite från den här publika scenen. Är ju min tanke i min Sen vet jag inte hur väl jag kommer att lyckas. med det, för att Jag har en inneboende vilja av att diskutera och prata börsaktier, men Tanken och ambitionen är i alla fall att försvinna ner lite från rampljuset. Så det ska bli... Eh, en utmaning att vara tyst. Ja, men... Eh, om ett eller två år, du kan inte tänka dig att komma tillbaka och gästa oss? Alltså, om du frågar snällt, så kommer jag ju inte säga nej. Bra. Det finns Bra. alltid någonting att diskutera. För du är alltid välkommen tillbaka. Nu, eh, tack så jättemycket för det där. Eh. Ja. Och eh, till alla er lyssnare, bara ett enormt tack för att ni har hängt med. genom åren. Det är ni som har format eh, podden och gjort den relevant. Hade ni inte lyssnat... så hade Jag och jag och hade faktiskt suttit här och pratat för mig själv. <laughs> men det, men det, hade varit, det är ju mer värt att ni ändå har lyssnat. Så att, eh, Jag är evigt tacksam för det. Och eh, from the bottom of my heart, jag önskar dig all lycka till. Nu, Ara. Stort tack, Alexander. Stort tack. stort ja. Och tack till er som har lyssnat. Och som sagt, Det här är sista gången ni hör min röst. Nästa vecka är det Ara som tar över Ara det. Vi ses då! Ses, ses, hörs. Ciao.